Hej! Lördag idag, så då blir det lite, ja, i min värld, festkäk. Hamburgare! Och för er nu som då inte vet om det, så har jag ju faktiskt jobbat på Burger King i, ja, 5 år eller någonting. Och det innebär att är det något jag kan göra så är det hamburgare. Nu har jag ju inte en grill här inne. Återigen, ni som följer mina andra sociala medier vet att jag gillar att grilla där ute. Men inne grillar jag inte. Det gör man ju den här plötsligt i Vimslöv. Grillar han ju inomhus under köksfläkten. Och det kanske inte är så lyckat. Men häftigt är det i alla fall. Men jag tänker inte göra det. Hur som helst. Jag har jobbat på Burger King. Och det gjorde jag. Ja, när gjorde jag det? Jag tror jag började där, måste vara 2002-2003, någon gång 3 tror jag det var. Körde lite timmar och så, och sen i takt med att jag blev bättre på det, så fick jag börja köra, vara produktionsledare, som då sån mellanchef, och så fick jag bli arbetsledare, men jag var produktionsledare för man var tvungen att vara heltidsanställd om man skulle vara arbetsledare. Men jag fick arbetsledare och sånt. Så jag körde där. Jag hade något kontrakt på 10 timmar, men jobbade mycket, mycket mer. Jobbade som lärare också samtidigt. Och pluggade och dömde fotboll och gjorde en massa annat också. Men det var roliga år. Det var då. Här är... Vad är det? Är det blandfärsälskning? Nej, nötfärs. Det är nötfärs. Nötfärs är gott. Det är ju lite, vad heter det, drygare, höll jag på att säga, mindre fett. Så det blir faktiskt nästan bättre borgar med det. Möjligtvis blandfärs är bättre än fläskfärs. Jag tycker nötfärs duger gott. Och det har man ju på Burger King också. Så det passar väl alldeles utmärkt. Vad vill du ha helst då? Vad jag vill ha helst? Ja. Högrev. Ja, okay. Men hellre nötfärs än fläskfärs, va? Oh ja, mycket hellre. Alltså blandfärs är ju bäst. Blandfärs är bäst. Okay. Ja. Blandfärs är bäst, men nötfärs funkar också, absolut. Nötfärs kan ju bli lite torrt ibland. I med det, och sen så köra lite salt. Så. Och sen brukar jag freestyla lite beroende på smak och sånt. Nu ska ju pojkarna och Malin äta detta också, så att då får man vara lite snällare. Men jag kör i svartpeppar, inte så mycket. Och sen gillar jag faktiskt att ha i grillkrydda. Sån här. Det är gott. Och det är ju inte starkt heller. Så att det funkar. I med lite sånt. Lite citron för att få lite syra brukar jag i. Och nu är jag så ful så att jag kommer fuska med sån här flaska. Men. Och då kommer Malin säga. Vi har citron. Eller vi har lime. Men nej. Ja, men när man ska ha lite grann så är det här okej. Okay. Det var ju skönt. Annars är min fru. Liksom. Vad är det du säger? Det ska vara från grunden. Det ska vara riktiga råvaror, inga halvfabrikat och sånt. Så att man får passa sig lite när man lagar mat. Och så kör jag i detta här och sen är det egentligen bara mata runt med händerna. Jag tycker det är det lättaste. Annars då, ja, vilken vecka det har varit igen. Det är inte ens slut. Men det är ju, jag var i Stockholm i alla fall. Och... det var ju speciellt för att det var inte jättemycket fysiska möten utan väldigt mycket digitalt. Men möte med bostadsministern, möte med justitiedepartementet, statssekreterarna där. Och det är ju skithäftigt att vara med just nu i riksdagen och att vi har regeringsmakt. För så mycket grejer det händer. Både för att vi liksom nu är det liksom en S-regering, så nu levererar vi ju S-frågor rakt upp och ner som vi vill köra. Men det är också så att, för er som inte vet, så regeringen får inte lägga, eller kan ju inte lägga propositioner som behandlas innan valet om de inte läggs typ innan den 22 mars eller sånt, eller någonstans där i slutet på mars. Kallas proppstopp. Som proposition. Och det gör ju att det kommer ju enormt mycket politik just nu. För nu vill man ju liksom få in allting som är berett och som funkar att göra. Det är också en sån grej som inte många, eller alla vet om. Alltså, det är det här med att saker måste beredas för att få lov att lägga förslag. Man måste liksom göra någon form av utredning för att regeringen ska kunna lägga. Ni vet sådana här SOU och statliga offentliga utredningar eller någon departementsskrivelse eller annat. Så måste liksom ha kollat på en fråga. Det är därför det också tar tid att göra saker. Det är därför det också blir stressigt många gånger.
Det är liksom inte som nu det här med kronvittnen till exempel. Då är någon så, men det där gjorde, tyckte vi för 10 år sedan. Det borde varit infört redan. Ja, men saker är inte så enkelt. Man måste utreda, man måste ha koll på vad man ska göra det. Man måste veta att det finns en majoritet. Har man en regeringspartner som kanske inte vill göra något, så måste man förhandla och så vidare. Det är så lätt att sitta i opposition och tycka att det måste gå snabbare. Nu satte jag på, jag ska steka ett ägg också sen på morgonen, och det hade jag inte behövt sätta på den plattan nu, så den stänger jag igen. Vanligt enkelt stekmargarin här i, och så har vi en sån här, och den är bra. Det är ju, egentligen gillar jag att ta dem och så bara möla ihop dem och göra liksom så, men de blir så oerhört stora då, och det har jag i familjen som uppskattar det. Typ. De blir väldigt tjocka, ja. För det, men det är också en sån grej, alltså, för saken är ju den att de blir väldigt fina när man trycker ut dem så här, men sen krymper de ju i pannan, och det är, men de är för stora för att ha två, för att ha en dubbel, tänker jag. Så att jag är lite kluven till den här, men den är bra, det får jag ändå erkänna, och nu kör vi den för att, ja, det behövs. Så, får jag ha lite tempo här. Men det är väldigt roligt att liksom vara med nu. För att nu, det levereras, det händer grejer. Och det är skitkul. Och det är ju bra politik också. På mitt område, alltså civilutskottets område, så kom ju nu Max, vår nya konsumentminister. Ni vet han, det här är Max. Vet ni inte det, in och följ Max Elger på hans Facebook-sida och hans Instagram, så blir han jätteglad. Han satte igång en sån här grej för att han var regeringens minst kända minister. Så då har han liksom travesterat nästan den här gamla Lennart Daléus, vi kommer ihåg Centerpartiets partiledare som dansade en sommar. Och så som hade liksom en kampanj, det här är Lennart. Det gick inte så bra i den kampanjen, och det gick inte så bra för Lennart. Men i vilket fall som helst så kör Max en sån. Det är jävligt roligt med lite glimt i ögat. De skrev ju fel på SVT. Ja, de skrev fel. Precis, det var jätte... Nej, det var inte SVT, det var TV4. Ja, när han skulle ut och presentera det så skrev de Max Elgers. Eller Elger. Och då körde han igång den kampanjen. Så att in och följ honom och hjälp honom, så blir han jätteglad. Hälsa från mig. Men det är viktigt för att det kommer som konsumentpolitisk proposition här. Där bland annat det här med den så kallade omvända bevisbördan vid reklamation förlängs till 2 år. Idag är det 1/2 år. Alltså där säljaren av en produkt måste visa att den har varit, inte har varit i sönder om produkten har gått sönder. Istället för 1/2 år så blir det 2 år. Sen är garantitiden 3 år. Och då är det sista året måste du visa då att det inte har varit ett fel på den från början. Eller att det har varit ett fel på den från början. Enormt stor grej. Ett antal andra bra konsumentpolitiska grejer den också. Nu blir det ju bara en till mig. Det var ju lite tråkigt. Men det får väl lösa sig. Ja. Skulle haft lite mer. Men det är ju alldeles för stor lite pojkarna. Den där är alldeles för stor till... Ja, men då delar vi den. Delar på den. Ja, de är för stora till pojkarna. Vilket fall som helst, jättebra grej den här. Sen andra grejer, det kommer ju en proposition också om det här med bostadsrättsföreningar och villkoren där. Inför en medlem, en röst i en bostadsförening. Så att man kan stoppa de här grejerna som hänt i kinesiska muren i Malmö. Superbra politik, sånt man liksom, vi har kämpat för och nu äntligen blir det av. Om jag har stor skillnad på massor av människor, minskar risken för att man tar över, kapar bostadsrättsföreningar och så vidare. Det är liksom bara häftigt att vara med på sådana grejer. Så blir man stolt. En som inte kan vara... Ja, jag ska säga det. Ja, jo, ja, jag tar detta nu. En som inte kan vara speciellt stolt, det är ju Nyamko Sabuni efter de här 30 minuterna i SVT. Alltså, det måste ju vara en av de... Ja, svagaste politiska insatserna som har gjorts, jag får säga i år. Jag har inte gjort så många, men kanske KU-anmälningarna av Moderaterna som också är ett tämligen svagt. Men alltså, dels så berättar Sabuni då att liksom Liberalernas avsikt med januariavtalet var att skada det så mycket som möjligt. Det var liksom ingången i det. Helt vansinnigt.
Hur kan man driva liksom politik med utgångspunkt att men vi ska skada dem vi samarbetar med? Så vi ingår ett avtal. Alltså, jag får inte ihop det. Man driver ju politik för att man vill förbättra världen. Gör det bra för människorna, tro på sina värderingar. Och jag kan inte tänka mig egentligen att det är liberalernas värdering att liksom utgångspunkt i ideologin att man ska skada Socialdemokraterna eller något parti överhuvudtaget. Det var riktigt stolt. Och sen säger hon själv, ja men så kan man inte bedriva politik. Nej, det är ju visserligen rätt. Men varför gick hon inte ur januariavtalet direkt då? Om hon visste vad det handlade om. Det hade ju varit rakt. Nej, hon tänkte fullfölja det avtalet för att skada Socialdemokraterna så mycket som möjligt. Och sen blev omständigheterna som de blev. Och då kunde man då från Liberalernas sida säga, nu gäller inte avtalet längre. Och det gick ju också jäkligt fort att lämna. Så att det där är, nej, det var riktigt dåligt. Och sen då så kan du inte svara på den här frågan om det är okej att mäta kjollängden på flickor som Engelska skolan håller på med. Och då är ändå Liberalerna det partiet som är ute och pratar liksom hedersvåld och hederskultur och där, då ska det stoppas. För då är det ju muslimer som håller på med det eller någon annan obestämd invandrare. Men när det är konservativa riskkapitalister som gör det, då kan de inte svara. Alltså, dessutom har de ju på sin hemsida att liksom tjejer ska få klä sig hur de vill och sånt. Då är det såklart hijaben de har slitit av eller någon burka. Men på Engelska skolan är det okej att de inte får klä sig som de vill. Och skyller sig då med tights, om det är för kort. Alltså, det är riktigt illa för Liberalerna. Det är inte konstigt att de är, som någon skrev på Facebook, ett folkrörelseparti. Får väl hoppas de håller sig där. Sen kommer ni ihåg det här förresten. Jag fick ju en sån här het sås av en av er som följer mig. Och det är ju skithäftigt att man liksom får grejer till sig för att man lagar mat i tv. Och jag lovade att jag skulle pröva den live. Jag har ingen aning om hur stark den är. Och det här kanske är det dummaste jag har gjort på internet. Sa du att du lagar mat i tv? Sa du det? Sa jag det? Lagar mat på Facebook och YouTube. Förlåt. Jag får inte säga att jag lagar mat i TV. Nej, men det är rätt. Du har rätt. Nya TV-kocken Ola Möller. Nej, för helvete. Jag ska inte förhäva mig och säga att jag är känd från TV. Men jag vill väl ändå hävda att jag lagar ju kanske på någon TV om någon nu ser det här på en TV. När är man med i TV? Blink. Ja, visst. Alla upp på smart-TV nu. Så vi kan se. Ta gärna bilder och skicka till mig när ni tittar på mig på TV och jag lagar mat. Och så skickar vi det. Ska jag visa det för min fru så jag vet att jag är. Men oavsett det. Det kan vara det dummaste jag har gjort på YouTube. Att smaka den här nu live. Men. Åh, jävlar. Ja. Det här blir intressant, älskling. Nej, det här tänker hon inte missa. Oh, du. Ja, lite till. Nej, det behövs inte mjölk. Så stark var det inte. Men ni vet att mjölk... Ja, det biter. Det är sånt som kommer senare. Ja, den var god. Riktigt god. Det är kraftigt av det att göra det liksom innan maten. Nu är det jävla smaksäkert. Ja, men jag ska ha det på början. Ja. Skitgod. Det här var bra. Tack så jättemycket. Och... Ja... Ni vet det att är det riktigt starkt så är mjölk det absolut bästa man kan. Jag ska ta den på hamburgaren sen så jag ställer den här. Men då är mjölk det absolut bästa man kan ha. För det är någonting med vatten, det bara passar runt de här chili-grejerna i munnen. Medan mjölken då, jag höll på att säga, tar död på det. Nu kan jag sätta på plattan för jag ska ändå vändsteka ägget. Ni har ju... Det var starkt. Ni har märkt att Malin är ju i köket också, min fru. Och det är för att vi ska göra pommes, både sötpotatispommes och vanliga pommes, i vår nya airfryer.
Och det är tydligen en varmluftstunn, en liten varmluftstunn. Det är som en varmluftstunn, man kan ha lite olja i och så. De här tror jag... Framförallt använder jag min nya mandolin för att skiva tomat och lök. Hon har köpt en ny mandolin, eller hon hade ingen innan. Hon köpte en mandolin och ska göra grönsaker. Jag hade ju tänkt att stå här och hacka grönsaker, men som vanligt pratar jag ju alldeles för mycket för att det ska funka. En annan grej som jag också är så helt jäkla patetiskt och sjukt, det är ju den här grejen med att Sverigedemokraterna är upprörda över att en av deras förtroendevalda har blivit borttagna som ordförande för en metallklubb uppe i Luleå. Och så gnäller de över att han då, ja nu man utesluter honom, tar bort honom. Ja men det är väl klart man gör, det är liksom, är man sverigedemokrat så är man... Per definition bryter man mot stadgarna i en fackförening inom LO-kollektivet. Det är liksom i princip ingenting att diskutera. Transport har ju på med detta också, tagit bort Sverigedemokrater under lång tid. Så det är inget nytt. Men det är klart att det är återkopplat på och sånt. Och det är ju, som min kollega Joakim sa, alltså, det är ju sånt hyckleri, det sa inte han, men det är ju patetiskt, säger jag, att Sverigedemokraterna av alla gnäller om uteslutningar. För jag menar, är det någon som utesluter folk på löpande band så är det ju dem. Av olika skäl. Alltså en del uteslutningar fattar jag. Att man utesluter liksom nassar och sånt. Även om det är väldigt många nassar de får utesluta. Det är väl liksom bara bra. Det är fullt rimligt. Men det finns ju folk som har blivit uteslutna på lite mer lösa boliner. Man utesluter ju liksom hela sitt ungdomsförbund också av olika anledningar. Och det som liksom blir så patetiskt är ju att hade Sverigedemokraterna varit konsekventa när de utesluta folk som till exempel håller på med massa skit, så hade det varit sin sak. Men det är de inte. Vi har ju här göteborgaren, kommunalrådet, som inte då blir utesluten, och ett antal andra, liksom de här gamla gänget med järnrör och grejer, som inte blir uteslutna. Och som liksom bara rullar vidare och är med i periferin och fortsätter att agera. De blir inte uteslutna. Så att de är inte konsekventa, utan det handlar ju bara om att de utesluter dem de tycker är jobbiga. Och så har de mag att klaga på att IF Metall följer sina stadgar och tar bort en ordförande som då säger, ja men på jobbet då kan jag företräda alla arbetarna, men på fritiden då har jag andra åsikter. För att för det första är liksom SD direkt fackföreningsfientliga. Det har de liksom varit hela tiden. Men det är ju också så att de tycklar med grejer som är liksom odemokratiska. De vill ju ta bort rösträtten för massa människor då som inte är svenska medborgare, som idag får rösta i region- och kommunalval. De vill alltså dra in rösträtten för människor som då bor här i landet och har uppehållstillstånd och som får lov att rösta för att man tycker det är viktigt att de är med i den lokala demokratin. Där de bor och verkar, deras barn går i skolan, de använder för utvård, de betalar skatt. Så vill man dra in deras rösträtt. Och sen så skulle de personerna som sitter och tycker det när de sitter i en politisk församling sitta och företräda samma personer och deras rättigheter på arbetsplatsen. Alltså det är helt, helt upp- och nervända världen. Och att då spela kränkt över det och vi ska vidta rättsliga åtgärder. Alltså vi har föreningsfrihet i det här landet. Det är inte så att en domstol går in och kan säga till en förening att han måste vara medlem i en förening. Det är inte så det funkar i det här landet. Utan det är ju bestämt i demokratisk ordning i Metall eller de andra LO-förbunden vad som gäller. Så det är liksom ingenting att diskutera. Men nej, då ska man minsann vita det. Det är så patetiskt. Men det är så de jobbar hela tiden. Det finns alltid något att vara kränkt över. Jaha. Jag kommer göra så att jag lägger upp en bild sen när jag har monterat klart hamburgarna. För att jag tror inte... Jag kan ju hålla igång det här, det vet ni. Men jag kommer lägga upp bilder på min och Malins hamburgare sen. För det kommer bli gott det här. Nästa vecka upp till Stockholm igen. Och sen får vi väl se vad som händer. Det är ju, nu är det i princip vecka för vecka hur det här med om vi ska ha riksdagen full eller inte. Nästa vecka är det 100 mindre igen. Rullar på. Ja, lite dålig koll på vad som händer faktiskt. Men jag tror det är upp 2 dagar. Tisdag, onsdag. Nej, jag är uppe nu. Tisdag? Bara tisdag? Jag åker nu upp tisdag och kommer hem. Jag ska nu bara upp 24 timmar nästa vecka. Så var det va? Ja, tror jag. Sen fyller jag år nästa vecka. Nästa söndag fyller jag år. Det är ni.
kan ni fundera på hur ni ska fira. Men det får vi ta då. Vändstekt ägg. Bröd. Tina har vi här till pojkarna. Blir lite större. Önskar er en fortsatt trevlig kväll. Och så kan ni ju skriva någonting i kommentatorsfältet om vad ni tycker jag ska snacka om nästa gång jag gör någon film. Eller vad ni vill att jag ska laga för mat. När det gäller maten så kommer jag verkligen ha förbehållen att det får vara någonting som jag fixar. Men snacka om det brukar jag kunna om det mesta. Ha nu trevlig lördagkväll och så en fin söndag sen när det är dags. Och så ta hand om er. Ha det bra. Hej!